Det är första maj, våren har äntligen kommit till Norge. Har till och med t-shirt på mig idag. Riktigt skönt. Så Jesse åkte iväg till en blomsterträdgård och då passar jag på att fixa mina odlingar tänkte jag. Så idag ska vi sätta potatis. Och det jag tänkt att göra är att jag ska prova 4 olika sätt att sätta potatis. Så vi ska se vilket som funkar bäst, vilket som är enklast. Men innan jag gör det så måste jag dra till plantagen, för det är det närmaste stället jag har för att köpa lite gödsel. För jag tror de här bäddarna som jag har sedan tidigare, som är ett av sätten, antagligen är lite utarmad på näring. Så jag ska se om jag kan hitta någon gödsel, rensa bäddarna, röra ner lite någon slags koskit eller något liknande. Och så kör vi det som första metoden, för den är beprövad, den funkade i fjol, fick jättemycket potatis. Men jag ska också prova 3 andra sätt att göra här, så vi får se. Häng med! Det är så våldsamt varmt ute. Nu har jag och vad jag gissar är resten av Norge varit på plantagen. Jag har köpt vad jag tror är allt jag behöver för det här projektet. En glass och 2 säckar kogödselkompost. Termometern i bilen visar 22 grader, det är klarblått. Nej, men det är väl bara hem och börja då. Svettas lite och få ner någon potatis i jorden. Först ska jag käka upp den här. Perfekt. Ja, men sådär då. Nu är vi tillbaka. Glassen var kanon. Jag har mina 2 säckar med kogödsel. Sen här lådan med sett potatis köpte vi väl för kanske 2 veckor sedan. När den har stått svalt och mörkt inne och börjat spira ganska fint. Och potatisen heter Colomba. En helt vanlig gul potatis kommer ganska tidigt, så jag tänker det passar bra. Jag tror det är lite sent att få någonting till midsommar, men man kan ju alltid hoppas. Så ja, men nu kör vi! Så nu ska jag bara rensa de här lådorna, i med lite kogödsel och sen sätter vi några pärer. Nu hittade jag faktiskt en potatis som jag inte tog upp i fjol. Den måste jag ha glömt bort. Men så kan de se ut då. Så det här är den sista lådan jag ska rensa innan jag börjar sätta potatis. Den här har fått mest maskrosor. Jag har också sett att det är ganska mycket myror i den här. Jag har inte sett att det har påverkat potatisen på något sätt, så jag tänker vi bara köra på. Och det viktiga här är ju inte att jag får bort allt ogräs egentligen. Det är bara att jag ska kunna se vad som är potatis och inte. Det är inte en blomsterbädd där man kanske vill ha lite mer noga med att plocka bort allt ogräs. Utan det enda jag gör här är att egentligen luckra upp det. Och skulle det vara kvar lite gamla rester från i fjol, lite pinnar och löv och grejer, så gör ju inte det någonting. Det kommer ju bara förmulta och bidra till lite mer näring. Så, in med lite kobajs och sen kör vi. Varför jag blandar i det här är bara för att ge dem en liten extra skjuts i starten. Bara så det är sagt, så jag vet ju egentligen inte vad jag gör. Det bara känns rätt. Jag har egentligen ingen aning, så vi får se. Men det växte jäkligt bra i fjol, så jag hoppas det är något liknande i år. Så där ja, det ser bra ut. Tanken är inte att pressa ner de här så många det går, utan det behöver lite rum för att växa och sätta nya potatisar. Jag vet inte, kanske 8-10 stycken i en sån här låda. Det var ungefär vad jag hade i fjol och det var ganska lagom. Så vi får se, jag sprider ut dem lite. Så enkelt var det. Då sätter vi de andra lådorna och sen ska vi testa ett nytt sätt att odla på. Bor på landet så vet du att du har en liten sophög någonstans. Där hittade jag 2 hinkar, en är lite trasig men det gör ingenting. Så det vi ska göra nu är att vi ska borra hål i de här så att vattnet kan rinna igenom. Sen ska vi fylla en med jord och en med sand. Och så ska vi prova potatis i dem. Och sen till slut så har vi en sista liten grej som jag tror blir väldigt intressant. Sista stället jag ska sätta potatis på är här. Så det här är vår lilla gång ner till komposten. Det är ganska blött här. Det är liksom avrinning från vår infart. Jag tänker att vi bara kör ner spaden, öppnar en liten lucka, slänger ner en potatis. Och så ser vi vad som händer. Utan att jag bryr mig om det här ska vi se om det funkar. I så fall är det helt kanon. Då kommer det bara växa potatis här och då kan jag göra varje år. Så målet här är minst möjligt jobb och mest möjlig utdelning. Det är väl ungefär det. Sen ska vi vattna det jag planterade tidigare och sen ska vi bara hålla tummarna och vänta.
Då är vi klar. Det var 4 sätt att odla potatis. Så jag misstänker att de som är i lådorna kommer att funka bra, för det gjorde de i fjol. Jag gissar att hinken med jord kommer att funka bra. Jag är lite mer osäker på hinken med sand och de jag bara grävde ner, rätt ner i kompostgången där borta. Så vi får se. Jag ska snart plantera morötter och bönor och så kanske vi gör en liten portal här också, inte i köksträdgården. Vi får se. Men det är många idéer på gång i alla fall. Så prenumerera gärna och följ med, så får ni se hur potatisen klarar sig. Och så ses vi i nästa video. Tack och hej!